Han är där. Daniel! Oh, men jag offrar mig själv alltså. Varför är du apa? Apa? Ej, det där var rasigt. Åh, oh, ja, det var där. Nej, det var Marcus. Nej, Daniel, fuck off. Jag kommer säga det till Oliver. Du skrattar bara. Oh my god, det är så toxic. Nej, det är Marcus som är apa väl, eller? Wow, okej. Marcus, stanna. Nej, Henkebollen. Nej, Henkebollen är inte apa. Du kallar mig alltså. Wow, asså Daniel. Du är fan Marcus, alltså. Marcus, du är apa alltså. Wow. Dada Bobba, han är här uppe, han flyger.